Så där. Jag ska lösa ekvationen. Jag tar och kvadrerar båda sidorna. Så får jag 1 minus 4x är lika med x plus 1 i kvadrat. Så jag får 1 minus 4x här. Och här får jag x upphöjt till 2. Jag utvecklar parentesen. Plus 2 gånger x gånger 1. Det blir 2x. Och 1 upphöjt till 2. Det blir 1. Och Nu ser jag att jag har ett på båda sidor. Så när jag subtraherar med ett så kommer de här två ettorna att ta ut varandra. Och sen eftersom jag har positiv x kvadrat här så flyttar jag över de här minus 4x till den här sidan. Och det gör jag genom att addera fyra stycken x på båda sidor. Och göra det så får jag x upphöjt till 2 plus 2 x plus 4 x. Det blir plus 6 x och det här är lika med 0. Jag faktoriserar ut ett X på båda sidor. Så får jag ett X. Då får jag här då X plus 6 är lika med 0. Så min första lösning det är 0 här. För 0 gånger någonting det är 0. Eller så är X minus 6. Min andra lösning. Och när jag har rotekvationer så kontrollerar jag alltid mina lösningar. Så kontroll. Och då tar jag x lika med 0 först. Vänsterledet. Kvadratroten ur 1 minus 4 gånger 0. Det här är detsamma som kvadratroten ur 1 som är 1. Högerledet är då 0 plus 1 som är 1. Så vänsterled lika med högerled. Det här är ok. Den där är en rot. Och så sen tar jag kontroll x2 lika med minus 6. Vänsterledet då. Vad får jag här då? Kvadratroten ur 1 minus 4 multiplicerat med minus 6. Eh, minus 4 gånger minus 6. Det blir plus här. Så det blir plus 24 plus 1. Det här blir kvadratroten ur 25. Som är lika med 5. Och sen då högersidan. Då minus sex plus 1 är lika med minus 5 Så vänsterledet är skilt från högerledet. Alltså x2 lika med minus 6 är en falsk rot. Så svar här. x är lika med 0 är det enda som löser den här ekvationen.